Hej Hejsan! Jag vill i mitt spel inte att spelaren ska vara ansvarig för att fixa fiender och räkna poäng och göra allt möjligt. Jag vill ha en game controller. Den här Game -controllen är inget komplicerat alls. Det är helt enkelt bara ett eh, tomt spelobjekt som inte gör någonting annat än att hålla koll på sakerna i spelet. Jag vill eh, förbättra spelet en aning och eh, det jag vill ha är en Game Controller och till att börja med så ska den här Game Controllern vara ansvarig för att eh, spåna fiender. De här och de här bollarna som jag har det är ju mina fiender. Och jag vill ha en game controller som kanske varannan sekund eller något sånt där spånar en ny fiende på någon slumpad plats på spelbordet. Jag tycker vi tar och fixar till våran game controller helt enkelt. Jag har tagit bort massa saker ifrån min scen, vi kan ta bort den sista fienden också. Det vi har är en prefab som är min Enemy. Enemy controller är den som ansvarar för att hantera just min fiende, men nu vill jag ha en Game controller. Jag gör ett nytt tomt objekt, se till att det här tomma objektet är i nollpunkten. Och vi kallar det här för Game Controller. Nu får skriptet också heta Game Controller så... Kan väl kopiera namnet på den där och vi gör då ett skript som vi kallar för en Game Controller. Så! Game Controller får bli både namnet på komponenten och namnet på skriptet. Så där. Återigen, skriptet lägger sig i assets-mappen. För att hålla ordning och reda så behöver vi ta och flytta in det här i vår mapp. här. Okej, vi kan väl ta och titta på skriptet Game Controller. Det är ju ändå det skriptet som ska hantera saker och ting som har med spelet att göra. Det som jag vill att min Game Controller ska göra är att den ska helt enkelt spåna nya fiender. Så fort Game controllen startar igång, det vill säga i startfunktionen, så vill jag ju ha på något sätt att den ska spåna fiender. Typ spån Enemy. Så vill jag ju jag ska hända liksom. Så jag tänker mig ha en funktion som heter spån-enemy som ser till att göra de här grejerna. Skulle kunna tänka oss att vi har en funktion som heter spån-enemy och den är då ansvarig för att skapa nya sådana här fiender. Det här vill jag dock ska liksom exekveras, kan man kalla det, vid sidan av spelet. Det är det här vi använder Start coroutine till. Om vi tänker oss att spelet flyter i en viss följd så här. Så kan vi då använda en funktion som heter Start coroutine För att liksom dela upp exekveringen av spelet som inte bara är en tråd. För när vi säger... Start Coroutine så delas den upp, spelet fortsätter som vanligt, men vi har skapat oss en ny tråd där vi kan göra nya grejer. helt enkelt. Grejer som inte påverkas av originaltråden som spelet kör i. Så det vi gör är att vi använder en funktion som heter Start Coroutine. Start coroutine undrar vilken funktion är det är som ska köras som just coroutine till det här. Och I mitt fall så är det ju funktionen Spån Enemy som är en sån här coroutine. En coroutine har en typ som heter IEnumerator. Så det där är typen för den här funktionen. Så, IEnumerator Spawn Enemy är den som ska vara ansvarig för att just spåna fiender. Hur länge ska den hålla på med det? Jag säger while true, det vill säga sluta aldrig att spåna nya fiender. Okej, vi ska spåna nya fiender. <coughs> det är det som det går ut på. Det vi vill göra är att slutligen säga instantiate och en, en, en nya enemys på någon viss plats enemy. Det är det vi vill göra. Vi vill spåna nya fiender och de vill vi spåna på någon viss plats så att säga. Så hur fixar vi då platsen? Det kan väl vara en bra grej att börja med. Eh, någonstans finns det en XY-koordinat som vi vill spåna de här fienderna på. Vi kan väl ta och eh, fixa till den där först. Vi har oss en public-vektor där vi vill spåna nya grejer. Spån-values kan vi kalla den där. Så Spawn values är en plats helt enkelt där vi vill spåna nya fiender. Det ska vara ett slumptal. Vi vill slumpa fram en position på spelbrädet där vi ska skapa nya grejer. Hur stort är spelbrädet kan vi undra. Om vi trycker och tittar på spelbrädet rakt uppifrån så ser vi här att... Eh, om vi tar och tittar på längst ut här. Hur långt är det dit? Ja, i x-led så... Någonstans 20, minus 20 och 20 och likadant i andra ledet också. Så någonstans där vill vi att den här ska kunna spåna. Så plus minus 20 någonstans vi vill ha. Så, våran spånposition ska ju vara någonting plus minus 20. Vi kan säga 20 exempelvis. Eller vi kan göra det lite mindre så blir det lite lättare. Vi tar bort det där public för den här behöver ingen komma åt så att säga. Vektor 3 spån values är lika med 15 till exempel. Det ska vara någon form av maxposition som vi kan helt enkelt eh, se till att spåna nya saker på. Okej, okay, vad har vi då? Vi vill då räkna fram ett eh, värde på som här, någonstans vill vi ha ett maxvärde. Så vad gör vi då? Jo, vi vill ju slumpa fram en X, Y och en Z koordinat. Vi har en Enemy som vi ska helt enkelt skapa igång. Vi vill ha en X-koordinat och vi vill ha en rotation på den här. Det är jag som trycker på vi eh, borde trycka på escape lite oftare. Vi vill instansera någonting på någon viss koordinat. Någon viss koordinat vill vi ha någonting med en viss rotation. Så vi behöver ta reda på de här koordinat och rotationsvärdena helt enkelt. Så hur gör vi då det? Ja, för varje ny sak som ska spånas så det blir det inuti vår while-loop. Vi tar och skapar oss en vektor 3. För en vektor 3 är ju helt enkelt det som innehåller positioner. Vi kan väl kalla den för spawn position till exempel. Och vår position ska ju innehålla en ny vektor 3. Nu vektor 3 och i den här nya vektorn 3 så vill vi då ha ett x värde, ett y värde och ett z värde. Det är de tre sakerna vi vill komma fram till. Så slumptalet är det som avgör här. Den här spån borde väl inte vara en en vektor 3. Vektor 3 ska vi ju inte ha till det där. Vi vill ha ett flytalsvärde variabel som är spawn values och vi kom väl fram till att det var 15 ungefär som kan vara en rimlig gräns. Så den här nya positionen vi ska spåna fram är ju en x, y och z koordinat. X-koordinaten, ja vi behöver slumpa ett tal där vi behöver säga random och random ger vi en range som då är plus minus den här koordinaten så det största talet som kan slumpas fram är Spawn values och Det minsta talet som kan slumpas fram är minus Spawn values Så nu har vi våran x-koordinat. Våran y-koordinat, ja hur stor ska den där vara? Y-koordinaten den ska ju vara densamma hela tiden, alltså höjdleden på saker och ting. Om vi tittar på en ny Enemy så kommer vi väl fram till att höjden 1 var bra på det där. Vi kan ta och titta på en Enemy Prefab och se att Y-koordinaten 1 stämmer strålande. Så, Y-koordinaten 1 i Y-led. Så vi säger 1 F. Och sista grejen vi behöver är ju samma sak fast för våran Eh, z-position plus minus 15 helt enkelt. Så där Har vi nu allting som behövs. Vi har skapat oss en ny vektor 3 med slumpade värden och stänga en parentes så borde vi ha en slumpad position i x och z-led och i y-led så blir det en på höjden som stämmer ganska bra. Vi ska instansiera en Enemy och den här enemyn behöver vi ju kunna publikt definiera också så vi säger Public Game Object. Public Game Object och kallar den där för en Enemy. Den kommer vi sen att knyta in i Unity för att få ordning på det hela. Okej, vi har nu en spawn Position så Instantiate vill veta vad ska vi instansera och var ska vi instansera den. Spawn position heter ju den platsen och eh, den vill slutligen veta vad är det för rotation som vi vill eh, använda oss av. Rotationen ska inte ändras, rotationen ska vara densamma som den är helt enkelt. Den ska vara originalrotationen så att säga. Originalrotation, ni vet så vad det gäller en eh, Transform så har ju den en position som är ett lätt ord att uttala. Vad det gäller rotationen så har vi ett lite krångligare ord att uttala. Quaternion heter det. Jag tror jag lyckades skapligt väl med det där uttalet. Så rotationen på någonting heter quaternion.identity. Vad är då quaternion identity? Vi tar och öppnar dokumentationen för det där och ser att Quaternion identity betyder helt enkelt No rotation, det vill säga att det här objektet som vi skapar ligger precis alignat med världens axlar i X, Y och Z-led. Så rotationen på någonting är helt enkelt quaternion.identity om vi inte vill ändra på rotationen och det vill vi ju inte i det här fallet. Nu har vi då skapat igång en eller skapat en ny fiende genom att säga instantiate ordet Det vi behöver göra är att eh, se till att den här nu inte tar och körs direkt så att säga. Vi har ju en while loop igång här och för att inte skapa nya fiender hela tiden så att säga så fort datorn mäktar med så behöver vi vänta en liten stund. Vi behöver en väntetid tills nästa gång som den här funktionen spån enemy ska köras. Det här med väntetid skriver vi på det här sättet. Vi säger yield, return, new och sedan så anropar vi en funktion som heter wait for seconds. Och där får vi då bestämma hur lång tid som vi vill ha mellan de här Spawn weight kan vi väl kalla väntetiden för. Spawn weight behöver ju vara någon form av variabel som vi ska kunna ändra på så vi definierar en float spawn weight och säger två sekunder exempelvis så den här funktionen som nu börjar bli lite lång och krånglig. Vad gör den? Jo, vi deklarerar upp en del olika saker. Vi deklarerar upp spån values som är då en värde plus minus 15 på var prylen kan dyka upp. Vi definierar oss en enemy, det vill säga vilken pryl är det som ska dyka upp? Vilken pryl ska vi instansiera och sen definierar vi upp en väntetid. Funktionen i sig då är av typen IEnumerator och vi använder den typen när vi vill använda oss av en funktion som heter Start co kör funktionen Spån och Spawn enemy väntar i si och så lång tid på att få köras igen. När tiden är eh, noll så att säga när det har gått Spawn wait stycken sekunder så kommer vi att instansiera en ny enemy på en viss position med en viss rotation. Platsen, det vill säga våran Position platsen där vi returnerar eh, X, Y och Z värdena har vi då slumpat fram genom att slumpa fram en X-koordinat och en Z-koordinat och behålla ettan som höjdled så att säga för att få den här att spåna helt enkelt någonstans i rätt höjdled. Vi sparar det här skriptet, hoppar tillbaka till Unity, trycker på play och ser om det här verkar funka. Ingenting funkar, men jag ser där nere att vi har ett felmeddelande. Naturligtvis kan vi inte spåna en fiende såvida vi inte har berättat att vi har en fiende. Så våran enemy behöver vi knyta till våran enemy där så att vi vet vad det är för någonting som vi spånar. Nu kan vi testa spelet. Där dök en fiende upp, en fiende till. Vi kikar runt i världen. Här ploppar det upp nya fiender. Varannan sekund så ploppar det upp en ny fiende. Vi kan väl sticka iväg till hörnet av spelbrädet här och kika. Och varannan sekund så är det en ny fiende som dyker upp. Varannan sekund så kör vi helt enkelt funktionen som gör det här. Strålande! Jag vill ju kunna skjuta ner de här också så vi ser om det funkar. Jajamensan, jag kan skjuta ner mina fiender. I alla fall om jag träffar. Så här träffar vi ganska väl. och, och där var böcker jag träffade, men där gick den i alla fall. jag Här har vi massvis med fiender och jag vet inte riktigt hur många poäng jag har fått. Jag tycker vi tar och lägger till det där med lite poäng också. Under package manager så har jag nu inte någonting installerat för att kunna visa upp lite saker på skärmen. Så jag går till Unity Registry, söker upp textmesh pro och installerar textmesh pro. Som ni säkerligen vet vid det här tillfället så när jag skapar nya projekt så ser jag till att ta bort allting under package manager och sen så installerar jag de sakerna som jag faktiskt behöver istället för att ha massa annat. Nu har jag TextMesh pro och tittar vi på mitt projekt så ser jag nu att jag har TextMesh pro och jag har visual studio editor strålande. Nu skulle du kunna ta och skapa oss en ny ui Canvas här och lägga på ett par stycken. Ett eh, par stycken sådana här textrutor. Jag vill veta hur många enemies är det jag har här så jag behöver dels någon form utav score text. Score text och jag vill ha även en räkning på hur många fiender som finns. Jag duplicerar den där och säger enemy Text. De vill jag ha koll på. Så hur ska de då se ut? Vi markerar canvas, trycker på F-knappen för att få en bättre vy över hur canvasen ser ut. Något sånt där. Jag ser här var någonstans i världen canvasen är. Jag tar och börjar med min scoretext. Den vill jag placera uppe till höger. Någonstans där. Jag vill högerställa den där texten. Jag vill ha en större yta att eh, greja med, 120 stort ungefär. Kan även ta och slå på riktiga aspect ratio så blir det mycket lättare att se här vad jag håller på med. Den här ska vara längst upp och längst till höger. då har vi det någonstans? Där uppe har vi det. Den ligger som vi ser utanför så jag tar och flyttar in den en aning. Fonten skulle vi kunna ändra. Jag vill definitivt ändra storleken på texten. 100 var lite mycket. Vi tar 90. Sådär, högerställd. Jättebra. Jag skulle nu kunna duplicera den här också en gång. Jag tar och kopierar texten Enemy och tar bort den där. Duplicerar min Son och säger att det här får bli min nya Enemy-text. Skillnaden är att den ska vara till höger och den ska vara Högerjusterad. Jag kan flytta in det här lite grann och se så att det verkar stämma. Fylla i lite text här. En mus. kolon, någonting ska det vara på den där. Och i den andra så har jag min score, någonting på det där sättet. Ungefär. Skulle kunna byta lite typsnitt och säga sånt där också, men det tror jag att vi vet hur man gör. Så nu får det bli ganska bra. Vi har ju faktiskt inte så många mer typsnitt än det vanliga att välja på. Så än så länge så tycker jag att vi har det förspänt ganska väl. Så det vi kommer att göra härnäst är att se till att fylla de här nollorna där med någonting lite, lite roligare. Det tar vi i nästa del. Hej på sig!